Hej, Linda Hallberg här. Idag så tänkte jag att jag ska göra en lite jul- och nyårsinspirerad makeup med glitter. Och jag ska visa er hur man sätter fast glitter utan att det lossnar och sitter i hela ansiktet, eftersom jag har fått mycket frågor om det. Och en look som passar till både röda läppar eller bleka läppar, vad man nu vill ha. Det jag ska börja med när jag gör min jul- och nyårsmakeup är att lägga en Color Tattoo-skugga från Maybelline på locken. Bara dels för att få det att fästa och dels för att få en snygg, lystrig finish på ögonskuggan. Och det är i färgen On and On Bronze. Jag kommer sudda den uppåt mot ögonlocket. Så jag kommer inte lägga den eller upp mot ögonbrynet, inte hela vägen upp. Utan bara ungefär så här. Jag lägger skuggan på handen så att jag tar liksom inte penseln direkt i burken, för att det kan bli mycket bakterier och så att för att förhindra det så lägger jag ut allting på handen innan jag jobbade på ögat. Och den här Color Tattoo kan du använda bara som skugga också. Du behöver inte lägga någon ögonskugga ovanpå, utan du kan köra den direkt som krämskugga. Så när jag känner att jag är nöjd med båda ögonen så kommer jag börja att lägga min första ögonskugga. Och då kommer jag lägga en ljus skugga. Jag kommer lägga en Glamour Dust från Too Faced som heter Nude Beam. Den är lite guldig i tonen och den kommer jag lägga längst in i ögonvrån. Den är ganska glittrig och jättefin att ha just som tillfällen till tillfällen som jul och nyår. Och nu använder jag faktiskt samma pensel som jag använde när jag la på Color Tattoo-skuggan. Och jag kommer fokusera på ganska mycket ljust. I och med att jag då eventuellt kanske ska ha ett par röda läppar till, så vill jag kunna ha de här röda läpparna utan att det ser för mycket ut. Så att man liksom vet vad man ska titta på. Sen så kommer jag ta Makeup Stores Tri-Brow Color och använda alla tre färgerna, tror jag. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Men jag kommer i alla fall att göra en form av lite lättare sotning ut mot yttre ögonvrån. Och som jag sagt innan så är det jätteviktigt att inte göra färdigt ena ögat innan man börjar på det andra, utan man hela tiden går lite fram och tillbaka. För då blir det mycket, mycket lättare att få det jämnt. Så nu väljer jag den allra ljusaste färgen och tonar uppåt. Inte precis under ögonbrynen, utan jag lämnar fortfarande lite space högst upp så att jag inte får för mörkt precis upp mot ögonbrynen, eftersom det är det som lyfter själva ögat och gör att man ser pigg och glad ut. När jag sen känner mig nöjd med själva ögonskuggan på ögonlocken så här, så kommer jag att börja under ögonen. Och då kommer jag lägga NYX Wonder Pencil i ögat. Den är inte helt vit och den är inte gul, utan den är mer krämfärgad. Så att man får en naturlig look istället för en kritvit penna i ögat. Och det här är för att förstora upp ögat och göra att man ser lite piggare ut. Den här kan man även använda om man till exempel får en finne. Så kan man täcka över den lite lätt bara. Men då ska man vara jättenoga med att sprita av pennan om man ska ha den i ögat igen. Efter det så kommer jag ta en penna från Isadora. Den här ska man inte vässa. Jag gjorde det och det blev inte så bra. Utan den skruvar man upp. Det är en Twist Up Metallic Eye Pen. Och färgen heter så mycket som Dark Brown. Och den kommer jag lägga under ögat. Och den är väldigt krämig. Så den är jättelätt att sudda. Och man kan både ha den i ögat och utanför ögat. Den är också jättefin att använda som primer under en sotning till exempel. Glöm inte att lägga pennan ut i kanterna på ögat. Så att pennan går ihop med ögonskuggan på ovansidan. Så, nu kommer vi till glittret. Och då kommer jag att använda glitter från Makeup Store som heter Super. Utan att hälla ut det här, så det är lite guldigt. Inte jättegult, utan det är väldigt
Det är en kall guldig färg fast den är ändå guldig. Och sen en produkt som heter Mixing Liquid. Och det är en vätska som jag kommer använda för att fästa glittret. Så att det inte hamnar i hela ansiktet. Och sen för säkerhets skull så kommer jag lägga ett puder på kinderna bara för att det inte ska ramla ner. Och mitt bästa tips, om man får glitter i ansiktet, då tar du bara en tejpbit, rullar ihop den mellan fingrarna och sen duttar du bara på ansiktet. Så får du bort glittret men sminket behålls intakt. Innan jag sätter glittret så kommer jag lägga den här skimriga skuggan precis i ögonvrån också. För att jag vill att det ska bli så snyggt som möjligt. Så, nu kommer glittret. Det finns en fin gräns här mellan att ta för mycket och för lite. För det man gör det är att man doppar penseln jag brukar hälla upp Mixing Liquid i korken. Och sen att jag liksom drar av lite av själva vätskan så att det inte blir för blött. Doppar i glittret. Skakar av penseln lite grann. Och sen trycker jag fast glittret på makeupen. Och då gör det att det fastnar och det kommer inte hamna i halva ansiktet efter bara liksom en timme. Vilket det annars har en tendens att göra. Sådär. Nu kan jag borsta bort pudret jag har på kinderna. Så har det ramlat ner något glitter nu så har det troligtvis hamnat i pudret och inte i min bas. Så nu har jag glitter kring ögonen och inte i ansiktet. Så, eyeliner så kommer jag använda Makeup Stores Cake Eyeliner med en tunn pensel som har nummer 102. Doppa i vatten. Och börja med vingen. Där jag följer ögats form. Går från mitten och ut och sen inifrån och till mitten. Nu så ska jag böja fransarna och lägga lite mascara. Jag böjer först ögonfransarna. Och det gör jag genom att böja först en gång längst in. En gång i mitten av fransarna och sen en gång längst ut bara för att få en fin böj och ingen 90 graders vinkel. Och sen så lägger jag alltid under fransarna först. Och zigzacka in för ett så bra resultat som möjligt. Och jag använder NYX vattenfasta Doll Eye mascara. Vattenfasta mascaror innehåller ju oftast inget vatten. Så därför så tynger de inte ner fransarna lika mycket och det gör att fransarna hålls böjda längre. Och det är nog inte bara jag som har problemet att mina fransar gärna vill stå rakt fram fastän man har böjt dem. Sen för att få en mer liksom färdig look så kommer jag göra en fransmarkering. Och det gör jag med mascaran och med en liten pensel. Och målar emellan ögonfransarna. För att det inte ska bli något liksom glapp mellan huden och fransarna. Nu så tänkte jag att jag skulle sätta fast lite lösögonfransar. Jag kommer använda fransarna Miss från Makeup Store. De är väldigt naturliga, ger liksom en lite fylligare effekt och så får man lite det här råljusögon. Och när man sätter fast fransar så kan det vara bra tålamod för det första. Och först och främst se ifall fransen passar ögat eller om man behöver klippa den. Jag vet redan sedan innan att de här fransarna passar mig väldigt bra så att jag kommer inte behöva klippa någonting. Men limmet, vänta med att sätta fast fransen i ungefär 30 sekunder innan du sätter fast fransen för annars så kommer den komma tillbaka med pincetten igen. Så, nu sätter jag fast min frans. Försöker få den så nära min fransrad som möjligt. Och jag gillar när de liksom slutar här ungefär så att de inte går hela vägen in. För gör de det så när man blinkar så kan det lätt bli så att det sticker till varenda gång. Eftersom att fransen sitter väldigt nära ögat då liksom.
så någonting. Nu sitter de nog fast där. Och sen när man vill, om man tycker att limmet syns för mycket, så kan man lägga en eyeliner precis över för att få den här linjen att försvinna så mycket som möjligt. Jag ska börja med att lägga lite solpuder från Too Faced. Det heter Chocolate Soleil. Och det tycker jag är himla bra när man är ljus i hyn, för att det är inte så himla mörkt liksom, det blir inte så orange. Och det lägger jag lite precis, jag lägger det som en shading precis under kindbenen. Och sen så kommer jag att lägga det även i tinningarna. Och lite under hakan och även på halsen. För att få samma nyans överallt. Så, och sen så kommer jag lägga en rouge från Makeup Store som heter Must Have. Den här ser helt galen ut så här, men den blir väldigt fin på. Den blir bara så här lite fräsch liksom. Och jag tycker det här är en färg som passar alla. Ljus som mörk, gul som rosa. Och sen ett puder som ger lite lyster från Duop. Som jag lägger lite ovanpå bara för att få lite mer glans i ansiktet så att man ser lite mer levande ut. Och det lägger jag även i pannan, på näsan och på hakan. Så, då kommer vi till läpparna. Jag tänkte börja med att visa med en lite lättare röd läpp till. Först då så kommer jag att visa med ett lite, vad ska man säga, hallonrött gloss från Isadora som heter Multivitamin Gloss Strawberry. Så, om man vill ha en läpp med lite mer färg till exempel, så är det här ett exempel på det. Och nu ska jag ta bort det här och visa er en lite mera nude-läpp till den här makeupen. Nude-stiftet är faktiskt mitt favorit nude-stift som heter Bare, kommer från Makeup Store. Det är ganska gult i tonen, så att en fördel är om man är lite gul i huden, för annars så kommer det här se ut som något mindre trevligt på läpparna. Det här är min version av 2013 års jul- och nyårsmakeup, och det är väl ungefär så här jag själv kommer att sminka mig på jul och nyår. Och mycket fransar, mycket glitter och ska se glamoröst ut liksom. Och jag hoppas att ni också vågar använda glitter nu när ni vet hur man gör, och använd tejp om glittret hamnar i ansiktet. Som vanligt så finns alla produkterna listade under videon tillsammans med en rabattkod som gäller under en begränsad tid. Tyckte ni det här var bra så gilla gärna klippet och glöm inte prenumerera på Bang Your Beauty, så syns vi 2014. Gott nytt år!